Hej och välkomna till oss på Erik Pens Bank. Jag heter Claes Palin och är analytiker här på banken och följer hälsovårdssektorn. Jag har idag glädjen att få intervjua Nanologicas VD Andreas Bhagwani. Välkommen Andreas. Tack. Ni har släppt er Q3-rapport. Skulle du kunna sammanfatta lite vad det mest intressanta som du tycker under Q3? Ja, alltså när man tittar på rapporten så har vi ju visserligen högre intäkter än vi hade motsvarande period föregående år, men lägre än vad vi haft tidigare kvartal. Och det bygger ju på att vi har framförallt inom läkemedelsutveckling där vi haft intäkter nu går över mer mot att generera egen data. Det är ju superspännande läge faktiskt att äntligen kunna få generera egen data. Men det är klart att konsekvensen blir också att vi har något lägre intäkter samtidigt som vi ännu inte har kommit igång med försäljningen inom preparativ kromatografi. Väldigt spännande, men jag skulle säga att det är ju ett starkt fokus på att få ut produkter och att jobba med produktionen så att vi kan få ut produkter. Det kanske är det allra viktigaste som vi har hållit på med under det här kvartalet och som vi också, men som inte riktigt syns i rapporten. Det är väl en kort sammanfattning av rapporten. Om man frågar då, hur ser du på läget just nu här i Q4? Framförallt kanske inom preparativ kromatografi. Kanske kan berätta lite om både en uppskalning och ni har ju haft möjlighet också att besöka anläggningen och sådär. Under covid, så den här anläggningen ligger ju i England ska man säga, och under covid så var vi har ju inte varit där på nästan 2 år, och nu var ju första gången vi kunde ha varit där nu för en månad sedan ungefär, och vi åker dit snart igen. Det är väldigt spännande. Det går bra. Det är alltid problem, eller jag ska inte säga problem, men det blir alltid utmaningar med uppskalning. De löses allt eftersom. Vi tycker att vår partner är väldigt systematisk. Vi skulle vilja att det hade gått fortare klart, alltså produktkvaliteten är väldigt, väldigt bra och det kommer ut produkter. Det tar lite längre tid än vad vi hade hoppats, men vi tror fortfarande att vi kommer kunna få ut produkter i slutet av detta året eller i början av nästa. Och då gäller det att börja sälja helt enkelt. Och vi är ju i ett läge idag när det är ganska intressant på marknaden också för att det blir ju liksom lite grann av som jag har beskrivit tidigare, en ganska intressant utmaning vi vågar inte riktigt be om order för att vi inte är där än. Vi vet att det finns ett behov. Samtidigt finns det ju en risk att om vi liksom ser till att vi får en order, vi kan inte leverera, så är det nästan värre än att liksom vi tappar ordern av andra skäl, för då har vi bevisat oss odugliga och det vill vi absolut inte göra. Och så pratar vi med ett flertal spelare. Det som också har framkommit den senaste perioden eller senaste kvartalet får jag säga, det är en bild av att kanske tillväxten är ännu högre i marknaden än vi hade väntat. Men vi vet att det finns åtminstone en spelare som har lite kapacitetsproblem och som nu har aviserat att de ska bygga ut sin anläggning. Men konsekvensen är att vi just nu har ett läge där kunderna får inte riktigt det de behöver, och det kommer nog att hålla i sig under hela 2022. Det var ju ingenting som den tajmingen hade vi ingen aning om, och man kan tycka att det är lite märkligt, men att någon försätter sig i den situationen. Men det verkar vara ett väldigt bra läge på marknaden just nu för oss att komma in. Så därför så har vi ett väldigt starkt fokus på produktion. Och det kommer nu under fjärde kvartalet så har vi fortsatt ett väldigt starkt fokus. Vi är där nästan hela tiden i England alltså. Det är en väldigt, väldigt spännande läge faktiskt. Framförallt för mig som har varit i bolaget så länge, att vi äntligen kan komma ut och börja sälja nu. Vi är väldigt nära. Kan du berätta lite mer om hur du tycker det är, liksom de diskussioner med kunder och hur de har utvecklats? Och jag ser ni hade 77 000 i intäkter. Är det tester då som utförs? Eller om du berättar mer om det? Precis, att vi har ju inte mer, vi har ju inte så mycket produkter som de kan köpa. Och Nej. de som vi har, de går direkt liksom. Och det är huggsexa om dem. Så vi hamnar ju i det läget att vi har då vi får välja. Så okej, vi har den här kunden i USA som vill lägga en order.
Men och så har vi den här kunden i Kina som behöver samma typ av produkt. Vilken av de här tror vi kan liksom säkrast och snabbast komma upp i volym? Och det är ju helt omöjligt att säga, för vi vet inte riktigt det bakomliggande behovet av den specifika produkten som de vill rena. Men det är det läget vi är i just nu, att vi har liksom inte produkter som vi att vi kan leverera. Och det blir ju, kan man säga så här, det är en huvudvärk som är positiv, för att det bygger på att det finns ett väldigt stort intresse, det vill säga att produkterna är väldigt, väldigt bra. Men kan man inte leverera så blir det ju ingen försäljning. Så att jag skulle säga att positionsmässigt gentemot kunderna så ser det väldigt, väldigt bra ut. För att det finns ett stort intresse. Sen när vi väl har produkter, hur snabbt materialiserar sig det i substantiell försäljning? Det är väldigt svårt att säga, men vi gör det vi kan. Och vi har kanske 2-3 dialoger där vi pratar om lite större, alltså större volymer över tid. Och sen är det några som vi har liksom legat lite lågt med, för vi vill ha produkter egentligen nästan på hyllan innan vi approachar dem, för vi vet att de är så känsliga för att om det skulle vara så att de skulle be om någonting som vi inte kan leverera. Just det. Och de kundkontakter ni har idag, ska man tro eller förvänta sig att de kommer vilja göra nya tester innan de skulle materialisera någon form av order till det, eller hur ska man tänka? Både och skulle jag säga. Det finns de som kommer göra det, och sen finns det de där vi egentligen har testat klart och där de snarare vill testa i full skala. Men då blir det ju liksom, full skala kan ju vara någonstans mellan liksom 100-150 000 upp till liksom 2 miljoner, och då blir det ändå försäljning så att säga. Det är ingenting som vi gör gratis, så att jag skulle säga att det är både och. Vissa kommer behöva testa mer, andra är i ett läge där nu snarare behöver gå vidare och testa i full skala, för de har redan testat det som behöver testas i lite mindre skala, och då blir det helt enkelt försäljning ändå, även om det inte är liksom långsiktiga kontrakt ännu, men det blir substantiell försäljning. Och hur ser du på intresset till exempel i Asien kontra USA? Så finns det, ser du någon skillnad i hur kundernas intresse för era produkter? Alltså det går ju snabbare, framförallt i Kina, även i Indien, än vad det går i USA. Men i USA så har vi ju lite grann, vi har de som vi känner väl, det är de som vi har kontaktat. Annars har vi liksom legat ganska lågt, och PK då, som är vår representant i USA, han får ju mycket samtal som han lite grann duckar nu, för han vill kunna visa att ja, men jag kan skicka motsvarande, kan skicka, eller du kan beställa för motsvarande liksom 10, 15, 20, 30, 40 000 som test. Det vill han kunna göra liksom, det fram tills han kan säga att det går, så kommer han hålla en lite lägre profil. Ja, när man ser fram emot mera nyheter kring det här och framförallt nästa år. Ja, det är superspännande. Alltså det är ju ett jättespännande läge där man nu är vi i slutfasen på den här produktionen, och det är ju liksom när man är där och ser det produceras, det är ganska häftigt, för vi har ju inte haft den skalan innan, och det är vår fabrik liksom. Jag tycker att det är mäktigt faktiskt. Ja, men det förstår jag. Ett andra affärsområde, drug development, är också en expansionsfas, och ni har en hel del pågående aktiviteter. Skulle du kunna berätta lite vad det är och vad vi ska förvänta oss kommer hända här närmsta tiden? Ja, vi har fått in 2 nya medarbetare. Ulf Eriksson som är då VP Drug Development, som har jobbat med utveckling i inhalatorer under lång tid, men framförallt så har en kommersiell utveckling. Och så då Gary Pitcairn som är Chief Scientific Officer, som ju då har en lång erfarenhet av att ta produkter till klinik. Det som vi har gjort är egentligen att vi fokuserat den strategi vi redan har gjort och konstaterat det visste vi redan innan, men det blev väldigt tydligt när de kom in att vi behöver generera egen data. Och då kan man säga att det blir en konkurrens, som jag sa innan, mellan vad vi vill göra själva och intäkter. Och då har vi valt att göra det själva, för vi helt enkelt har vi tror att det genererar ett större värde för bolaget. Och en av de sakerna som vi har gjort, som jag tycker är ganska, som liksom markerar vad vi är på väg, det är att vi har gjort ett par clearance-studier, och det vi vill mäta helt enkelt, att alltså,
Vi har lite slarvigt pratat om toxstudier tidigare, och toxstudier gör man ju egentligen när man ska in i klinik för en läkemedelsprodukt, så det är inte riktigt relevant i det här dagsläget. En toxstudie är det som Vicore gör bland annat för att komma in i klinik, som de har sagt att de ska göra nästa år med hjälp av vår teknik. Men det vi gör själva, det är att vi vill mäta clearance, och då är det ju egentligen, ja, men man inhalerar läkemedlet frisätts, men var tar partiklarna vägen? Det är ju det som är det intressanta i vårt fall då. Och då vill man veta, är de kvar i 12, 24, 48 eller 72 timmar, och hur dosberoende är det där då? Mm. Men innan vi kan göra den typen av studie så måste vi vara säkra på att vi kan mäta silika i lungan. Och det är ett ganska bra exempel på Garys erfarenhet, för att då har vi gjort två lite mindre clearance-studier. Mm. Och det handlar ju i väldigt stor utsträckning om att vårt GMP-lab då, som vi anlitar, de måste kunna mäta silika, hur mycket det är kvar. Och då såg vi då efter den första clearance-studien att den metoden var inte helt robust. Vi gjorde en liten djurstudie till, och där såg vi att okej, nu är den robust då. Och sen går man vidare på det här ganska systematiska sättet. Så samtidigt som vi då verifierar då det kan man säga, det här är ju en fundamental bult i liksom säkerhetsarbetet, ja. I säkerhetsbygget. Men samtidigt så jobbar vi ju såklart med att titta på både att generera data på biologics och att göra det på potentiellt egna molekyler då. Så att jag tror att det har liksom varit ett par steg tillbaka, jobba mer systematiskt med den kompetensen de har. Men vi kommer också att se att vi kommer under, från och med någonstans i slutet av det här året, men jag skulle säga framförallt i början på nästa år, så kommer vi att kunna börja publicera data som är superintressant och som då i förlängningen innebär att vi kan jobba mer aktivt med partnering under nästa år, och framförallt att man kanske kan titta på lite större partneringprojekt, för vi har genererat mer egen data, vi är på väg in i klinik själva, och då blir det också tydligare för partners vad det är vår teknik kan göra. Och att vi har egen data. Så man kan säga att den här initiala entusiasmen som har funnits för vår teknik, den behöver vi nu omsätta i att generera egen data så att man kan få en substantiella både partnerskap och titta på kliniska projekt. Mm. Och egentligen, ni nämner att ta några projekt framåt på egen hand. Tror du kommer kunna vara lite mer tydlig redan under nästa år vad det kommer handla om? Ja, jag tror att halvårsskiftet nästa år, då kommer jag kunna vara tydlig med vilken typ av projekt, vad förväntar vi oss att det ska ge, alltså vilken peak sales, när, ungefär vad skulle ett kliniskt program kosta. Det tror jag, halvårsskiftet nästa år, då är det rimligt att tänka sig att vi har det. Och ett projekt i ett sådant läge, det är 12-18 månader från klinisk studie, eller vad tror du? Ja, kanske. Ja, någonting sånt skulle jag säga. Så att det verkar vara rimligt. Just det. Och hur har det utvecklats i övriga partnerprogram? Ni har det här växtbaserade programmet också. Mm. Ja, det man kan säga, de kör ju fälttester nu då. Så vi har inte fått någon mer information, och de övriga programmen har vi heller ingen mer information om. Det tar ju tid liksom. Det är ju dessvärre så att det gör det. Och jag är egentligen inte jätteorolig för det. Det hade ju varit roligt med ännu mer intäkter. Men när jag ser det vi gör och värdet på det vi gör internt, istället för att vi har då relativt sett blygsamma intäkter som konkurrerar med egna resurser, så tycker jag väl att det är ett väldigt bra val som vi har gjort. Mm, just det. Och om vi summerar ihop det här och blickar lite framåt, om du skulle sammanfatta lite, vad ska man förvänta sig från bolaget närmaste 6-12 månaderna? Ja, det är en jättebra fråga. Jag tror man kan förvänta sig allt och ganska mycket. Det börjar jag förvänta mig själv. Alltså vi går ju in i ett läge nu där vi kommer kunna börja, inom den perioden som du anger, så kommer vi kunna börja sälja produkter, och då kommer man ju se ett step up i försäljningen såklart. Hur snabb blir den? Svårt att säga. Kommer det bli signifikant under den här perioden? Definitivt. Och vi kommer också, med tanke på att vi har tagit ett steg tillbaka, den investering vi gör nu i termer att inte ha partnerintäkter utan att generera egen data, det kommer vi se resultat av under framförallt första halvåret nästa år, så att vi någon gång under nästa år, precis som du säger, kommer kunna visa lite grann att det är den här datan vi har,
vi tänker oss kanske göra följande utvecklingsprogram. Vi förväntar oss att det ska ge det här, ta så här lång tid och kosta så här mycket. Så att det är väldigt mycket som kommer att hända under de närmsta 6-12 månaderna. Det tycker jag är en rimlig, att ta det intervallet är verkligen rimligt. Mm. Men du får tacka så jättemycket för att du tog dig tid och se fram emot en intressant period. Tack så mycket. Tack, tack.